allesammans! Mitt namn är Lovisa. Jonna heter jag. Vi jobbar med något som heter LUP-enkäten som görs vart fjärde år runt om i hela Sverige. Och nästa vecka så kommer LUP genomföras i Trelleborg för ungdomar mellan 16 till 19 år. Vi kommer att träffa en del av er på Söderslättsgymnasiet. Om man går på annan skola eller om man av någon anledning inte är på SSG när vi är där så kommer ett brev att skickas hem till er. För självklart ska alla ha samma möjlighet att påverka. De ungas idéer är framtiden och de behövs. Håll utkik efter våra affischer som kommer upp inom kort. Vill du veta mer om LUP-enkäten eller MUCF så läs nedan. Och till nästa gång vi ses, fundera på hur du vill ha det i din kommun. Ha det gott! Hejdå!